Ja, det är trångt in i första kurvan. Absolut snabbast är Elliot Asplund. Kom igen, han har redan en cykel ner. Atte är supersnabb. Brian Jansson, trappa på nu. Det är lång bana. Kom igen Atte, sluta hoppa. Börja trampa. Elliot är verkligen i toppform. Han åt några av sojakorvarna här. Det är bra! Snyggt kört! Elliot tog det! Hasse tappade sin andra plats. Det var William Jansson som klickade den.